Ska ni inte prata igenom avslut och börja och sånt? Eller? Ja, säger du när jag är färdig med frågan säger jag bara tack. Nej, tack så mycket. Okay. Och sen så, när jag säger tack så är du med och så låter det gå lite. Kan du fortsätta filma på Rebecka så att du har det precis som det skulle vara, man skulle titta i det så har du någonting att titta på. Mm. Okay. Men då börjar jag titta på Rebecka så kör jag igång med en gång då. Klara, färdiga, gå. Hejsan Rebecka Lindell som är kommunikatör på Helsingborg Arena och scen. Vi arbetar ju med film i de här dagarna. Hur arbetar ni på arenan med film? Bastard!